Vad fina de var på dig. Vadå? Öringarna. Mm, tack. Är du okej? Ja, det är skitbra. Vadå? Vad fina de var på dig. Vadå? Öringarna. Mm, tack. Är du okej? Ja, det är skitbra. Vadå? Nej, jag tänkte bara på... Vad är det? Fy fan, vad äckligt det luktar. Vad fan är det som luktar? Du har flyttat, eller hur? Nej, jag tänkte bara på... Vad är det? Fy fan, vad äckligt det luktar. Vad fan är det som luktar? Du har flyttat, eller hur? Varför läser du hennes blogg för? Jag vet hur hon ser ut. Ja, hon är så jävla typisk att hon ska vara en sån tjej. Vad är en sån tjej? Varför läser du hennes blogg för? Jag vet hur hon ser ut. Ja, hon är så jävla typisk att hon ska vara en sån tjej. Vad är en sån tjej? Och hur det gör det? Du fisamongo. Alltså, men tror du att Ebbe skulle liksom erkänna att hon tycker att sina egna pruttar luktar gott? Never, ever. Och hur det gör det? Du fisamongo. Alltså, men tror du att Ebbe skulle liksom erkänna att hon tycker att sina egna pruttar luktar gott? Never, ever. Hur länge har du varit här då? Nu skiljer jag mig 500 spänn för bil. Ja, just det. Nu får du se, jag har inga pengar nu. Igor, du kom. Kolla på den här bruden. Tycker du att hon är snygg? Ja, säg ärligt. Hon är symmetrisk. Hur länge har du varit här då? Nu skiljer jag mig 500 spänn för bil. Ja, just det. Nu får du se, jag har inga pengar nu. Igor, du kom. Kolla på den här bruden. Tycker du att hon är snygg? Ja, säg ärligt. Hon är symmetrisk. Tja! Hej! Tja! Läget? Det är bra. Kan vi komma upp eller? Ja, visst. Vad är det för kod? 1321. Tja! Hej! Tja! Läget? Det är bra. Kan vi komma upp eller? Ja, visst. Vad är det för kod? 1321. Det är bara sätta er. Om ni vill. Men du, vad är ditt rum då? Kan inte du visa? Jo. Det är bara sätta er. Om ni vill. Men du, vad är ditt rum då? Kan inte du visa? Jo. Knutte. Ja. Är det okej med dig om jag tar dig med? Ja, det är bara att ta. Soft. Jaha. Oj, fan vad skumt. Vad är dealen med då? Är det din kille eller? Med Igor? Ja. Nej, det är vår barnvakt. Knutte. Ja. Är det okej med dig om jag tar dig med? Ja, det är bara att ta. Soft. Jaha. Oj, fan vad skumt. Vad är dealen med då? Är det din kille eller? Med Igor? Ja. Nej, det är vår barnvakt. Du vill ju veta något mer än om hon är min tjej eller inte. Alltså, ja, men det är bara att jag fastar liksom inte vad... Vi två... Agnes, vi har inte gjort någonting. Eller hur? Nej. Nej, det är klart. Du vill ju veta något mer än om hon är min tjej eller inte. Alltså, ja, men det är bara jag fastar liksom inte vad vi två... Agnes, vi har inte gjort någonting. Eller hur? Nej, det är klart. Kolla ut. Förlåt. Om jag var ett djur, vad skulle jag vara för djur då? Kolla här. En groda. På riktigt? Men vadå? Kolla ut. Förlåt. Om jag var ett djur, vad skulle jag vara för djur då? Kolla här. En groda. På riktigt? Men vadå?